Jag försöker jobba med dem lite grann. Bra. Tjena. Tjena, Gina. Hallå. Är det bra? Det är bra, med du? Det är bra. Härligt. Är det din son? Nej. Nej, det är en polare som... Han är i Tanzania och gör en dokumentär, så jag passar honom en månad. Okay. Ja. Han är helt värdelös. Vadå? Han är ingen bra på att simma. Aha. Jaha, du ville snacka lite karaktärer, vad jag förstår. Men precis. Det är så här, Anna hörde väl av sig att det... Jag har ju mina karaktärer som jag kör. Mm. Jag känner att så här, jag vill komma på något nytt. Och det är lite svårt att så här, komma på vad det är jag vill göra och hur jag ska göra. Så sa hon att du kan ju sånt med karaktärer. Absolut. Jag berättar jättegärna hur jag jobbar och sådär. Om du har liksom några tips och sådär. Sen är det inte, ingenting som säger liksom att jag har rätt. Men jag brukar liksom, så att det brukar bli rätt bra. Jag tror att du ska försöka leta efter ett nyckelord som du kan liksom förhålla dig till. Okay. Och jag tror att det nyckelordet är fördjupning. Folk frågar hela tiden, hur gjorde du när du hittade kungen, Peter? Jo, det jag gjorde det var att jag levde som kungen. Mm. Jag gick in i hans värld. Jag bodde som kungen. Jag pratade som kungen. Nu ska vi gå. Ja, du ser, du garvar direkt. Du ser, det fortfarande blir roligt direkt. Man bara garvar till. Ja, men jag såg att du liksom... Ah, vänta lite. Kom igen. Håll tempo, bara för att jag står och pratar, Gunnar, betyder inte det att du kan sacka. Han kanske är trött. Ja, så att jag menar att du ska försöka gå mer på djupet. Okay. Till exempel hitta en karaktär som kanske är lite tjockare än vad du är. Och sen när du gör den karaktären, se till att gå upp i vikt. Och då menar jag inte 3 eller 4 kilo, då menar jag 20, 30, kanske till och med 40 kilo. Så att det blir ett riktigt, riktigt fett då. Så att när du sen kommer på kanske Kristallen så säger man, titta, där kommer den feta, feta Gina Dirawi. Vad fet hon är. Det är kärlek. Nu jävlar håller han på att sjunka. Nu måste jag dra. Okay. Men du, kom ihåg det då. 50 kilo upp eller 50 kilo ner. Ja. Bli ett fetto eller bli en smalis. Det kan vara ett bra sätt. Kom igen nu, Gunnar, allvarligt talat. Det är inte kattsim vi håller på med nu.